Ja. Ja. Det kom snabbt. Det kan man säga. Men lustigt i tiden. Lustigt i tiden, ja. Allting går igen i tidens grums och mögel. Just det med mögel och går igen, jag vet inte. Är det intellektuellt mögel kanske? Ja, den intellektuella paralysen alltså. Mm. Den, ja, förlamningen. Mm. Den verkar liksom vara den givna möjliggöraren till att det går i cirklar. Att upprepa beteende till givna förutsättningar med en förväntan om ett annat utfall. Ja. Som sagt, det verkar gå igen alltså. Behövs kanske göra så också. Och till och med vara lite övertydligt kanske. För att det ska fästa liksom. För gummit ska riktigt träffa asfalten så ekipaget får fart alltså. Kan vara så, ja. Kan vara så, ja. Den 13 mars 2023. Ja, i talande stund. Mm. Ny vecka. Undrar om den blir mer händelserik än den föregående. Ja, enligt det här dumhetscirkulationsargumentet så verkar det. Och så det ser ut som ska det toppas då konstigt. Mm. Jag vet inte. Kanske. Måndag är det lika förbannat. Mm. Som sagt, ny vecka. Och då börjar vi alltid med måndags. Ja. Och för en stund sedan tidigare då, 14/3/1932 står det att läsa så här i Göteborgs Handelstidning, författat av en här Torgny Segerstedt, legendar i sådana här sammanhang. Och det kan man väl tycka kan vara värt att ta fasta på lite grann så här. Ivar Kreuger ska förvisso leva i folkets minne om Sveriges andra storhetstid med hans bortgång förlorade sin förgrundsfigur, så ska hans gestalt leva i folkmedvetandet som en motsvarighet till den som tog vår första stormaktstid med sig i sin grav. Om båda gällde det, han kunde icke vika, blott falla kunde han. Lustigt nog så är det ju samma intresse bakom. Det är liksom Stockholmsbyråkratin och gamla ostindiska kompanierna, reminiscenserna. Valacho. Sen naturligtvis var det barn av sin tid både här och var, men nog fan dog båda i alla fall. Mm. Ja, det där var ju konstigt. Och sen orsaken till det här då kommer då 15 dagar senare i Göteborgs Handelstidning. Då står det så här att det tycks vara i en allmän mening, alltså den allmänna uppfattningen alltså. Mm. Att det var av slag han mötte i Amerika som det kom Ivar Kreuger att begå självmord i misströstan och förtvivlan. Ja. Ja. Och sen kommer någonting som har väldigt stark bäring på det som sker nu alltså. Det här inträffade det var dagen efter då också i och för sig då. Ja, och det är Per Albin Hansson. Ja, så inträffade det som många länge fruktat skulle bli slutet på en av de största spekulationer vi i vårt land känner.
följderna kunna väl, eller väl icke, ja, om någon överskådas. Men nog har man rätt att redan nu tala om ett nytt exempel på hur farligt det är med den privata företagsamheten och det enskilda initiativet då, som tillåtes härja på det ekonomiska området utan någon verklig samhällelig kontroll. Vad ska man säga? Vad ska man säga? Jag vet inte. Det är väl lite mer anmärkningsvärt skulle jag säga i alla fall. Mm. Det tycker jag. Det är tidsenligt. Det kan nog ingen förneka. Det har jag svårt att tro. Mm. Och det är fantastiska. Mm. Nu räckte det inte bara att berätta om Ivar Krygers där. Alltså. Men nu kommer vi tillbaka. Sådär alltså. Mm. Det är mycket nu alltså. Konstigt. Andra gamla fantomer dyker upp också. Ur tidens grumsomögel. Ja. Mm, Thiel, ja. Ernest Thiel. Det var också sån här spekulationsgrej. Det gick inte bra för honom, men han började ju på Enskilda Banken. Det gjorde han ju. Men han var väl kompis med Knut Agaton, va? André Oskars son, där tror jag det var. Men han fick ju börja på, så att säga, common ground då. Så han fick vara anställd av Enskilda Banken i Härnösand. Ja. Det är nästan Calcutta alltså. Verkar som fan vad det här går bak alltså. Thiel blev Sveriges rikaste man på pappret i alla fall. Han blev sedermera ganska mycket fattigare. Den här grejen som har inträffat nu med de här bankerna, vad grundades det på, tror jag? Var någon lirare som drog bort massa likviditet? Eller fan var det där? Ungefär som 29 vill jag minnas också. Det är liksom spel åt andra hållet på något vis, känns det som. Konstigt. Palantir. Ja, det tror fan att man inte kunde ta det varumärket 91 alltså. Och jag krånglar fan alltså. Inte ens när Handelsbanken köpte fel. Inte köpte Ericsson-aktier som jag hade bestämt. Utan de köpte A-aktier istället. Samma kurs. Ja. Det var konstigt. Märkligt allting. Det var länge sedan allting var också här också. Man kan nästan säga så här att man är svårt att värja sig från intrycket att det här inte har varit säkert när det kommer på sig väldigt, väldigt, väldigt länge. Kanske det, kanske. Ja. Ja, vi får väl se. Undrar vem som har liksom all den här numerologin och grejen och sådär. Ja. Är det intellektuellt övermod eller armod som styr det där? Det är väl frågan, va? Man kan ju inte gärna säga att man tjänar väldigt mycket på... Eller? Nej, jag tror inte det i alla fall. Vad hette han? Ernst Thiels bok där. Hette inte det något konstigt som... liksom på något vis appellerar eller... lite grann slår an på det här med esse non videri. Men det kan ju vara en uppfattning som man får hålla sig för sig själv. Speciellt på den ting kanske. Jag vet inte. Det största av tack som vanligt för allt ni gör. Verkligen. Och ni ser vad det här håller på att utvecklas till. Det är svårt att missa. Ja, vi har ju inga möjligheter nu längre att täcka upp allt som händer. Och då får man börja, så att säga, höja blicken. Då får man släppa detaljer. Så är det också.
Men om man måste ha tillräckligt med detaljer i det tidigare då, så stabiliteten i betraktelsen inte börjar bli tvivelaktig. Mm. Så är det ju. Så är det ju. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och det största av tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och vad det gäller underpoddarna, Wonderpods alltså, så ja, speaks volume for themselves. Mm, lite så, va? Ja, det är bra. Mm. Alternativ trollverkstan alltså. Ja. Nej, jag vet inte. Jag tycker det är bortom pinsamt faktiskt. Men det är ju i alla fall uppenbart att de skjuter ut sig med flit nu. Det är i alla fall helt säkert. Och man kan ju undra liksom lite grann vad ont människor har gjort för att tvingas delta i det här. Jag är osäker alltså. Mm. Det är ju så mycket. Märkligt alltså. Ett exempel på det just nu är väl Anders Lindberg. Klart att bönutrop är en del av svensk kultur. Okej. Okay. Ja, det vet jag inte. Vad är det mest kulturella? Var det språket där kanske? Ja, jag tror det i alla fall. Det blir inte så mycket svensk kultur utan svenskt språk. Det kan man nästan vara rätt så säker på. Och om det handlar om kultur, och det är i alla fall historien vi berättar om oss själva för oss själva. Va? Ja. Men vi kanske, ja, jag vet inte. Ja. Det här med språk är konstigt alltså. Det verkar vara konstigt länge. I princip alltid. Ja. Men det är väl, ja, det är kanske för att de har missat den detaljen i så att säga det här kontrollsegmentet. Eller så kanske det inte är det. Jag vet inte. Och ja, Aftonbladets ledarsida är ju som alla vet oberoende socialdemokratisk. Jag vet inte om det här oberoende till socialdemokratin är extra oberoende då, eller? Eller hur, varför skriver man så där konstigt? Mm. Jag vet inte. Och på tal om Wonderpods så tycker Cornelia att det är ett väldigt tjat om banker och pengar och likviditetsbrist och skuldmättat. Och hon tycker vi ska prata om något viktigt istället. Och man kan väl ana en viss torr cynism här. Alltså snudd på en rå sarkasm, drypande till och med i den meningen. Och ja, vi pratar Mello, ja, precis. Alltså. Ja... Det stod liksom miljö, som stackars Lorin där också. Alltså miljönisser där som hoppar och rädda våtmarkerna. Ja. Sades det i alla fall. Det där med folkmedvetandet ungefär som i Sjöhandelstidningen eller Handelstidningen där. Det allmänna medvetandet är något konstigt. Det handlar om opinionsbildning redan då alltså. Ja. Ja, det var märkligt. Mm. Konstigt alltså. Och det här med Joe Biden och vad han håller på med. Hans son Hunter där som numera finns på, ja, rätt, ja, vad ska man säga, utlämnande filmer skulle man kunna göra. Mm. Så kanske. Uh-huh. Och så finns de här, en jävla massa business finns nu liksom. Ja, alltså dokumentation alltså har man då i kongressen numera. Ja, dokument som styrker alltså att Biden har tagit mutor av det kinesiska kommunistiska partiet, alltså den djupa staten i Kina. Mm. Ja. Och Xi Jinping, han skulle åka till Europa i alla fall, och han skulle till Ryssland va? Först va, så skulle han försöka komma i kontakt med han där Zelensky också, han ska väl inte åka dit kanske, nej, det kanske han inte ska, nej. Men frågan är vad som händer där också. Det här med att slakta legoknäckta, det är ju liksom inget som militäranalytikerna tar upp av någon annan. Tror man verkligen att den här Scott Ritter och McGregor där, så har de inte fattat
Luktar bättre eller? Jag vet inte. Ja. Ja, vi får se. Vi får se alltså. Mm. Är det någon som på allvar tror att den svenska statsmakten i verkligheten är vad den försöker ge sken av i takt med att den här NATO-lagen och om överlämnar, för vi lär inte hinna ner till det där, så jag kan inte prata från början. Det kommer skitlångt ner, alltså flera timmar bort i så fall, om vi hinner dit ens, det tror jag inte på alltså. Det här med att lämna över svensk statsförvaltning till andra främmande makt, det är liksom en bra grej. Det verkar precis som att det är en enda ursäkt för att göra det helt enkelt. Det låter som det är det som man har konstruerat. De begär det helt enkelt, och för att kunna fullgöra sitt militära uppdrag som de har utlovat, och så liksom, då får man göra så helt enkelt. Det kommer naturligtvis inte en enda svensk kunna säga nej till heller, och det är fantastiskt smart uträknat. Eller det är inte så jävla svårt att räkna ut sådär, och inte så fantastiskt smart heller, men det är helt givet liksom, så kan man säga. Och en annan grej, det börjar ju bli lite sådär halvkomiskt med de här grejerna som går runt då liksom hela tiden, och Hunter Biden är väl inte sådär jättemoraliskt fördömd i alla lägen verkar det som, men å andra sidan, hur kommer det sig att man hamnar i den här situationen? Och det här, som man sa redan från början då, eller vi sa redan från början också då, att det här ser ut som en instruktionsbok från någon form av underrättelsetjänst liksom, hur man skulle drömma om att kunna rigga det liksom, för att få så mycket verkningsgrad som möjligt på insatsen i förhållande till opinionsbildningsklimatet. Jävligt konstigt alltså. Ja. Och lite samma sak som den, i den meningen då, så kan vi ana lite grann att det kan vara planerat det här med påven i storbråk och jämförde med Hitler då, och utspelar från president Daniel Ortegas regering kommer sen påve Franciscus nyligen liknat Nicaragua med Nazi-Tyskland i en intervju med den amerikanska nyhetssajten Infobae, och jämförde påven landet med en kommunistisk eller hitleriansk diktatur och kallar den auktoritära nicaraguanske presidenten Daniel Ortega obalanserat. Några dagar tidigare hade Ortegas regering stängt ner två universitet med koppling till romersk-katolska kyrkan. President Daniel Ortega, en tidigare gerillaledare som länge haft ett spänt förhållande med katolska kyrkan, gick i fjol över till att handgripligen tysta kyrkliga röster. I augusti 22 frihetsberövades en rad präster och anklagades för att underminera regeringen. En av här var en regimkritisk biskop, Rolando Alvarez, dömdes i februari till 26 års fängelse, något som har fördömts med en fas från Vatikanens håll. Och det är väl lite grann så där med de här farbröderna alltså inom det där skrået. Det är som det är alltså. Någon måste ställa sig upp i det här alltså. Ja, de senaste åren har rättsstaten för undan urholkats i Nicaragua, som idag är ett av de minst demokratiska länderna i Latinamerika, bestämmer då västerländska, nomenklaturan då, den djupa staten. 2018 slog president Ortegas sandiniststyre ned hårt mot stora regimkritiska protester som rasar i landet. Vem kan ha finansierat dem där, man tror alltså? Fler än 350 människor dödades, hundratals fängslades och över 100 000 drevs i exil. Sedan dess har FN och en rad västerländska regeringar anklagat Ortega, som i fjol inför en fjärde presidentperiod, för att med järnhand krossa och förtrycka alla former av opposition i landet. Det här är ju lite spännande egentligen. Det fungerar det här? Alltså de här, de här diktatorerna då, som ändå har en telekominfrastruktur som är kritiskt beroende av då genom sin underrättelsetjänst, som förhåller sig som de gör till utrikesdepartementet och så vidare. Konstigt det där egentligen. Hur var det i Venezuela där med, men det var ju en massa strul med Ninos Petroleum och bitumen också, va? Var det inte det? Ja, jag tror det. Och nu för tiden är det ju rena löjan alltså, för nu sitter ju liksom ryssarna och kör såna LNG
fartyg, alltså liquid natural gas, alltså. Mm. Och det här är ju inte många kilometer från Wallenbergskåk, alltså. Nej, bakom yxlar där. Nej, det är det inte. Det är liksom, det är lite symbolik nästan, alltså. Mm. Hela, men hela den regionen är ju liksom ett ytterligt speciellt ställe. Mm. För en tidsera. Mm. En epok. Sådär. Men den går i och för sig bak då också. Ganska långt bak i tiden. Ja. Här, ingen går ända bak till Vasavågorna och sådär i och för sig. Där bodde ju Axel Wennergren sen förstås. Mm. Just det. En jävla stor båt hade han också. Mm. Electrolux på sig. Jojo. Jaha. Och krislösningen skapar bara värre, eller kan hota skapa värre problem. Och vad återstår ens att göra då? Om alla insättare kommer att ha tillgång till sina pengar och inga förluster kopplat till resolutionen av Silicon Valley Bank nu då, SVB, ska bära alltså skattebetalarna. Det var nyckelbudskapet i det pressmeddelande på, som på söndag skickades ut gemensamt av den amerikanska centralbanken. Mm. De här som ansvarar för insättningsgarantin. Mm. Ja, då ska skattebetalarna betala det här då, alltså. Mm. För varje gång det går dåligt för banken, då ska skattebetalarna pröjsa. Och alltid när banken går bra, då tar ägarna till banken alla pengar. Ja, det är ju frågan hur lång tid som skattebetalarna går med på det här. Och det kan man ju säga så här, att det är ju ett väldigt enkelt exempel på att det här kanske inte är så bra. Så där, det är ju sånt som de kanske borde klara av och begripa, kan man tycka då. Men det är inte helt uppenbart, alltså. Nej. Men hur fan, ja, hur länge ska det... Att de ska förstå det här med skuldmättaren i det skedet, det känns inte riktigt rimligt, alltså. Det är nog lite för svårt, helt enkelt. Men där borde det till och med 80%-segmentet klara av att hantera intellektuellt, alltså. Sin paralys till... Sin intellektuella paralys till trots, alltså. Mm, det där är inte så svårt, alltså. Förlorar banken pengar får ni betala. Tjänar banken pengar så får ni också betala. Mm. Och då är det ju frågan, vad är anledningen till att man inte ska ha statliga banker bara i så fall? Om man ändå alltid ska betala om det går dåligt. Så slipper man bry sig om det här med monetärmekaniken och skuldmättan och stagflation och sådana komplicerade bankprosa begrepp. Mm. Man får nog göra det så lätt nästan, va? Ja. Det här är ju konstigt, alltså. Och det är väl inte kända direkt för att vara liksom en mer utpräglat bankkritisk publikation. Det tror jag inte. Nej, faktiskt. Den gamla devisen, låter det för bra för att vara sant, är det förmodligen inte sant. Det kan man med fördel tillämpa på det här beskedet från Fed, då, tycker man. Och ja, för det första då så... Ska de kostnader som uppkommer vid hanteringen av SVB och Signature Bank som kollapsar i kölvatten täckas med intäkter från en allmän bankavgift? Med andra ord kommer ägare och i förlängningen troligen även kunder till banker som inte har misskött sig och få dela på notan. Ja, ja, det är ju konstigt, ja. För det andra skapar centralbanken Federal Reserve en ny facilitet, Bank Term Funding Program, alltså BTFP. Snart är de sex ställer de där, alltså. Den ska kunna användas av banken och andra kreditinstitut för att säkra tillgången på likviditet som säkerhet kommer Fed att ta emot, exempelvis statspapper och bostadsobligationer. Manövern syftar till att alla insättare vill ta ut sina pengar från sin bank ska kunna känna sig säkra på att kunna göra det. Med målet att ingen faktiskt ska göra det. Alltså en så kallad bankrun eller uttagsrusning ska undvikas, alltså. Ja. Så långt egentligen inga konstigheter, att säkra tillgången på likviditet i sånt som centralbanker sysslar med. Är det ju inte alls det, men skit samma då. Men det är lite prosa som måste med här, alltså. Man kommer låna ut upp till 100% av säkerhetens nominella värde. Inga avdrag, så inga haircuts, alltså, kommer att göras. Och det är det normala i vanliga fall för att kompensera för risken då. Mm, men det behöver man inte göra längre. Alltså ju mer, eller desto sämre det går, eller ju sämre det går, desto mer får alltså skattebetalarna betala. Det är ju liksom själva
signalvärdet i det här. Mm. Och jag vet inte liksom, men det får väl vara lite mer en elprishöjningar och sådana där grejer då, i så fall, för det ska fästa liksom riktigt, kanske. Det är ju lite svårt att veta de här grejerna här nu alltså. Ja, helgens räddningsaktion har därmed kanske inte någon direkt kostnad för skattebetalarna här och nu, men den drabbar bankkollektivet och ökar risken för skattebetalarna som ju ytterst står bakom både Federal Reserve och amerikanska staten. Det här är lite svävande, men skitsamma. En pikant detalj är att bland andra SVB lobbade faktiskt för att slippa vissa av de här bankregleringarna som infördes efter finanskrisen. Något som också lyckades 2018. Räddningspaketet innebär också att även belopp över $250,000 på pappret, gränsen för insättningsgarantin, kommer att garanteras. Ja, överallt uppsvävar det klassiska problemet med moral hazard och att den som inte tror sig behöva ta konsekvenserna fullt ut av sitt agerande tenderar att ta på sig mer risk alltså. Ja, kanske. Ja. Men det är rakt alltså nu. Med negativa konsekvenser för samhällsekonomin i stort. Moral hazard är ett problem som alltid har funnits men de senaste 15 åren har blivit en allt hetare petatis. Ja, vad hände där då? 15 år sedan, då vi 8. Jag tror jag har en massa blogginlägg då faktiskt från den här tiden. Om det här. 15 år sedan alltså. Mm, konstigt. Mm. Märkligt. Verkar gå igen alltså. Det är skumt alltså. Ja. Lehman Brothers alltså gick omkull då, men det var en bad bank grej då. Man stoppade in en massa skitfordringar där. Och det var i september 2008, det var ett sätt att minska risken för moral hazard, att statuera ett exempel alltså, om man så ville ha, det var det var alltså. I efterhand visade det sig vara ett misstag. Kostnaderna i form av en ekonomiska kris som följde var för stora. Sedan dess har centralbanker och myndigheter generellt intagit en mjukare hållning och ofta varit lyhörda för utveckling på de internationella finansmarknaderna. Exempelvis avbröt Fed då både 2013 och 2018 sina åtstramningar efter negativa marknadsreaktioner. Man måste alltså hålla förtroende för systemet upp. Och det är det handlar om. Att systemet i sig är en bluff och är skuldmättat. Det är ju bara vad det är då, va? Mm. Det är ju bara vad det är nu. Och vad ska vi säga? Alltså, egentligen alltså, det här är ju, ja, jag tycker det är överkurs alltså. Jag tycker det är, men det är möjligt att det måste ha någon anledning alltså. Det är tydligen snävare i marginalen än man tror då i så fall. Mm. Jag tycker inte det här borde behövas nu, men det behövs uppenbarligen. Ja, och risken för att det byggs upp förväntningar om Riksbanken regelbundet ska påverka priserna och träda in när problem uppstår. Det är fullt möjligt, kanske rent av troligt, att helgens räddningsaktion i USA både på kort och lång sikt var rätt, men den ökar risken för samma situation igen. Nej, det gör det ju inte, eftersom det inte kan minska risken. Hur minskar man risken för det här då? Jag menar, om systemet är skuldmättat och man låter det här smälla nu, då blir ju rippeleffekterna, alltså spridningseffekterna, blir vad det blir, helt enkelt. Det finns ett skuggbanksystem också, det är rätt stort. Det kan man säga. Mm. Valutahandel ser som är ganska rejäl alltså ändå, det är rätt så stor grej alltså. Ja. Det finns det terminer och optioner och ja, försäkringar alltså. Ja, derivat. Mm. Vet inte, kanske inte är så lätt det där nu. Ja. Och som sagt, verkar som att den här svenska Alekta sitter lite i hissen. Verkar som att Investor sitter i hissen också. Mm. Alla de här techjättarna. Förresten, var är de noterade på? För handelsplats, de här techjättarna. Ja, just det. Mm. Och dessutom så är väl 99,99% av dem i alla fall skyldiga att betala licensavgifter till. Så pass alltså. Men man kanske är snäll och tagit optioner bara. Ja. Det vet man ju inte. Och det är väl en registreringsfråga antar jag. Om man behöver redovisa de här optionerna på det vis, på så vis. Ja.
Det har väl att göra med bolag, som, hur man lägger ägande i bolag och sådana grejer. Eller är det inte så? Skulle man kunna tänka på det, tror jag. Ja. Fiffigt, kanske. Eller så. Ja, det verkar ju speciellt alltså. Och som sagt, Xi Jinping, han tar sig iväg till Europa just nu, eller till Ryssland i alla fall. Och ja, ryssarna har ju liksom lite, ja, lite olika syn på det där än vad kineserna har. Och nu verkar det som att kineserna åker till Moskva, och nu låter det som att Ryssland säger att den osynliga handen som Kina pratar om, den är inte ett skit osynlig. Det är Washington, den vita handen. Mm. Ungefär som orkerna. Den vita handen i pannan. Det är ganska tydligt. Alltså, men ja, det var inte så subtila som man säger. Inte från första början ens. Nej. Även om underjordiska vapenfabriken då låg under jord så där. Ja, ja så. Ja, release the water, minsann, ja. Ja. Ja, ja, det är ju som det är alltså. Och om de bollar tillbaka det där och säger att det är Washington som håller på. Om ryssarna säger det till kineserna, vad ska kineserna säga då? Kan de kanske säga något om, ja, men det finns osynliga händer som har fingrar på allt möjligt, kanske, eller? Ja, för amerikanerna säger ju själva att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Mm, just det, ja. Och de har till och med överrock på sig nu. Slokat snart också. Ville västla nästan. Mm. I'm not a weasel, so go me liksom. Ja, jag vet inte. Kinas president Xi Jinping planerar för ett samtal då med Ukrainas president Zelensky. Troligen efter presidenten Xis besök i Moskva nästa vecka. Ja, det rapporterar Wall Street Journal och hänvisar till personer med insyn i ärendet. Ja. Det blir första gången sedan Ryssland inledde sitt krig i Ukraina som Xi Jinping kommer att möta sin kollega. Mötet väntas ske virtuellt enligt Wall Street Journal's källor och speglar då Pekings ansträngningar för att spela en mer aktiv medlarroll i försöken att få ett slut på kriget. Jag vet inte vad man ska säga om sånt alltså. Ja, det är klart. Men man måste kanske, ja, göra det så att säga lite mer acceptabelt i ja, de som inte förstår så mycket, ledarna för de som inte förstår så mycket av det här helt enkelt. Det är ju lite grann det där som är. Men vi traskar på framåt, vi kan inte hålla på och vänta på siste man längre, så där, det går inte heller. Vi får hålla koll på att vi fortfarande har kontakt bakåt alltså, och lita på att kökan gör sitt jobb där bak alltså. Mm. Som sagt, det är ordning på torpet på G med andra ord. Man kan väl nästan säga att det är svårt att missa så här alltså. Ja, move fast and break things var ett av Facebooks tidigare motton. Det stod tryckt på affischer som hängde runt om på kontoren då, och under 48 dramatiska timmar över helgerna fick Silicon Valley uppleva att hastighet och ofrivillig förstörelse inte alltid är av godo. När Silicon Valley Bank, SVB, handelsstoppades under fredagen fick hela techvärlden en grundkurs i finans som de flesta aldrig hade fått då. Omkring hälften av USAs riskkapitalfinansierade bolag hade kopplingar till SVB på något vis. Och till skillnad från de största techbolagen som hade de flesta startups dålig koll på finansfrågor. Det brukar prioriteras långt ner i kedjan, näringskedjan har prioriteter här. Och under företagets utveckling, vad man spenderar tid på är att få in pengar i verksamheten. Inte hur de här pengarna sedan hanteras eller riskminimeras och så vidare, utan när de väl var på plats då. I praktiken innebär att tusentals företag har fått miljoner dollar vardera investeringar och helt enkelt parkerar dem på ett konto hos SVB. Och ja, därefter har man använt konto med samma enkla logik som en privatkund. Man spenderar pengarna till de är slut och ja, eller mindre. Många startups har ingen
diversifiering, ingen redundans, ingenting annat än ett vanligt bankkonto som plötsligt blev otillgängligt i det här. Alltså, jättekonstigt. Och ja, Silicon Valley Bank hade ett upplägg kring sina lån som förvärrade läget för många företag i sin långivning till företag. En substantiell del av bankens verksamhet krävde ofta att bolagen flyttade sina andra engagemang till banken. Det liknar hur många banker förhandlar med privatpersoner kring sina bolag. Där får man inte sprida någon risk alltså. Nej, konstigt. Hur det har kunnat bli så med politikens goda minne. Men det är ändå inte så att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Det är inte det. Nej, jag vet inte fan alltså. Det är konstigt det där bara. Men det kanske är dags att folk ska förstå det här. Strukturer som det här underlättar inte möjligheten för bolagen att sprida sina finansiella risker. Alltså. Och tajmingen spelar en stor roll här. Amerikaner får lön 2 gånger i månaden och nästa lön ska betalas ut nu på onsdag, 15 mars. Och vilket innebär att det måste skickas iväg idag på måndag för att hinna fram i tid. Alltså. Gary Tan, vd för välkända inkubatorn Y-kombinator, uppgav att 30% av de 40 000 småföretagen hos SVB inte skulle kunna klara av den här lönekörningen om bolagens pengar var låsta. Och att inte få lön är givetvis förödande för anställda, men det kan också slå hårt mot personerna bakom bolagen. I Kalifornien finns en lag som gör gällande att om lönen inte betalas ut även om bolaget går i konkurs kan enskilda chefer och ägare bli personligen betalningsskyldiga. Detta gäller oavsett skälet till varför löneutbetalningarna uteblir. Tänk, det är tydligen värst i de här. Det slår hårdast där också, konstigt, i demokratställningarna. Känns ju nästan som någon har tänkt på det där. Det kan ju inte vara möjligt alltså, men ändå. Ja. Ja, nu blir det istället de amerikanska myndigheterna som tar notan. I väntan på det kommer SVB eventuellt att kunna säljas till andra branschaktörer. Ja. Det är jättekonstigt alltså. Jag vet inte vad vi ska säga om det egentligen. Men förtroende tar lång tid att bygga upp men går fort att bli av med. För Silicon Valley Bank tog det över 40 år att etablera sin position. Det tog en halv vecka att förstöra det helt. Och för techbolagen blir tillvaron aldrig densamma. Ja, nej, men vad konstigt. Den här realvärdeskapande produktionen. Ja. Det är klart att det finns en sån nytta också. Men den är ju så att säga sekundär i den meningen att den kräver ju en viss annan nytta för att överhuvudtaget kunna effektueras som en nyttofunktion. Ja, så är det ju också alltså. Ja, och Sveriges Radio P1 påstår att Aleas förluster är marginella. Ja, kommer inte att påverka överhuvudtaget. Nej, vi får väl se. Undrar om folk blir stressade av det här när de pumpar på så här. Människor. Det är det förtroendeskapande. Är det på något vis svårt det här alltså? Ja, det kanske är det i och för sig alltså. Finansinspektionen kallar till sig banker och pensionsbolag i alla fall nu då för att lugna ner det här på något vis. Så det här handlar om det här. Alekta då, ja, till exempel. Och möte ska ske under dagen. Och ja, man talar inte om i övrigt vilka det är och så. Ja, det är ett pressmeddelande. Men sånt är det liksom, känner man då att ja, men då är det lugnt liksom. Pass. Eller hur fan är det? Jag vet inte riktigt. Jo, det vet jag ju, men ändå alltså. Det är speciellt, det är det i alla fall. Helt säkert. Ja, en av de som är kritisk till Alektas agerande i och med investeringarna är Erik Pensers förvaltningschef Jonas Thulin. Och enligt honom fanns det varningssignaler som investerare borde ha noterat, sa han i en intervju med DI på söndagen. Ja, banken blev varnad av FDIC vid årsskiftet för att den hade en extrem balansräkning. Så det har funnits varningstecken ganska länge. Folk har tagit ut pengar ganska länge också. Alltså. Det är ingen blixt från klar himmel det här, säger jag. Men ändå så verkar det som det. Mediernas roll i det här då?
Nu kan ju ingen säga att de håller käften om det i alla fall. Men det måste kanske andra perspektiv som måste drivas i sina sekventiella utvecklingar för att det här ska kunna få genomslag på bredden. Jag vet inte. Kan det vara så? Ja, jag tror att det kan vara så. Ja. Och Peskov, han... Ja, vad ska man säga? I den här Moskva, alltså, håller ju inte med om det här uttalandet från den kinesiska sidan om att en påstådd osynlig hand, alltså, styr den ukrainska krisen för Ryssland. Ja. För Ryssland vet alltså mycket väl vad den här osynliga handen faktiskt är för någonting. Och det är Washington, säger Kremls talsperson Peskov idag. I en kommentar till den av de senaste uttalanden från den kinesiska utrikesministern. Vi kan inte hålla med kineserna här. Den handen är synlig, det, och det är Washingtons hand som gör allt för att hålla kriget igång, säger Peskov. Det är Ericsson Reporter, det verkar inte liksom riktigt inne på samma linje. Det verkar vara den här djupa entiteten, den djupa staten som verkar vara mer aktuell där, tror jag. Till exempel. Kanske kineserna uppfattar det också. Det senaste din svårighet beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Tror du så ungefär? Cirka. Ja, kan vara så, kan vara så. Jag vet inte. Ja, han nämnde också att Moskva är i ständig kontakt med Peking och att ett sånt land och en ekonomisk stormakt som Kina inte kan låta bli att fråga vad som helst och att det inte har en viktig roll i att lösa den ukrainska krisen. Vi har stor respekt för åsikten från våra kollegor från Peking. Den särskilda militära operationen fortsätter dock och det finns för närvarande inga indikationer på att det skulle kunna bli fred. Så vi fortsätter att arbeta för att uppnå våra mål genom den militära operationen, säger han då, Kremls talesperson Peskov. Den kinesiska ministern varnar idag för att konflikten kan komma helt utom kontroll och leda till ännu större upptrappning om konflikten i Ukraina inte löses snart. Och ja, om att begränsa priset på rysk olja tycker Kremls talesperson att, ja, det som sagt, ja, han upprepade och gjorde det klart att Moskva inte erkänner de här restriktionerna och att de arbetar för denna typ av sanktionspolitik från västerländska partners för att de inte ska åstadkomma någon som helst effekt på den ryska ekonomin. Och, ja, alla de här reaktionerna har, som man förklarade, faktiskt ingen som helst betydelse i praktiken, vilket framgår av priserna på marknaden. Det är lite konstigt. Det verkar några som sitter med Svarte Petter överallt nu, alltså. Ja, tycker jag. Ja, jag vet inte vad man ska säga i den meningen, alltså. Nej, det vet jag inte. Jaha, och som sagt, det här går ju om igen hur mycket som helst. Alltså Unicredit handelsstoppade efter kursfall på 5% och en italiensk bank på Milanobörsen. 1345 var det visst rörigt i Italien, vill jag minnas. Då var det också skuldmätt. Det blev lite svält sen, tror jag. Ja. Ja, jag vet ju inte där. Alltså, miljardraser fortsätter för att läkta här. Och, det låter ju lite allvarligt, alltså. Ja. Det blir ingen bankkris och devalvering i Ryssland på grund av händelserna i USA, säger man då. Ja, vd för ACRA till Renovosti. De stora ryska, eller största ryska bankerna är inte motparter till amerikanska på grund av sanktioner och investeringar på aktiemarknaden görs främst i tillgångar av ryskt ursprung. Men vänta nu, de är väl aldrig så att det också är planerat inför det här som kommer nu. Men vad konstigt. Det var väl konstigt. Hur kunde de ha tänkt ut? Men det är inte planerat. Nej.
Men de berättar det här nu i alla fall. Det var snällt av dem. Ja. Dessutom gör utvecklingen av bosättningar och investeringar i den ryska finanssektorn ännu mer skyddad från, från de amerikanska riskerna, noterade experten. Jag tänker så, var konstigt alltså. Ja. Verkligen. Chefen för statsdumans bankkommitté, Aksakov, analyserade kollapsen av banker i USA för Ria Novosti. Om Fed inte vidtar tuffa åtgärder kommer en finanskris jämförbar med den stora depressionen att bryta ut nu. Alltså. Åtgärder för att rädda de kollapsade bankerna hjälper till att skjuta upp det här, men förr eller senare så händer det ändå. Alltså. Ja, vad menar han där alltså? Åtgärder för att rädda de kollapsade bankerna hjälper till att skjuta upp det. Men förr eller senare händer det, då är det meningslöst alltså då, egentligen. Det blir bara en mycket större smäll sen. Jaha, vad konstigt. Kunde man inte veta. Kan det vara för det skuldmätat? Jag vill ha Nobels fredspris, vill jag säga. Det skiter jag i. Men jag vill ha ekonomipriset på Pinchi alltså. Jag har krigat hårdast på planeten för att lansera begreppet skuldmättnad. Ja. Det där är fantastiskt. Det måste man ju säga. Otroligt alltså. Ja. Konstigt. Ja. Förr senare händer det ändå. Ja, nu är det färdigsnackat liksom. Krisen kommer att drabba alla ekonomier som är nära förknippade med USA, medan för Ryssland blir påverkan minimal. Jag vet inte vad det här... Är det något tecken på att det skulle kunna vara, som jag säger, med det här med skuldmättnad? Nej, jag vet inte. Sådär alltså. Mm. Ja, det verkar jättemärkligt alltså. Ny bank krisar så faller 50% där. Det, ja, som sagt... Vad ska det här ta vägen någonstans, tror jag? Man litar på bankerna. Kanske inte så bra, jag vet inte. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det är klart att om man inte är så intresserad av det här med monetärmekanik, då blir det ju så att säga lite yvigt kanske, i den meningen, just nu. Jag kan säga så här, själv finner jag liksom den här situationen betydligt mindre berörande, varken hit eller dit, alltså, än vad jag till och med trodde igår eller i förrgår. Eller. Det blir bara mindre och mindre liksom. Som sagt, och nu har i alla fall Andreas Cervenka stavat sig fram då till att räntan kan inte höjas alltså som slutsats i det här då. Därför kan bankkaoset leda till lägre räntor. Ja, efter skuldmättnad är inte rent. Då är ju så att säga den ackumulerade räntekostnadstillväxten ett allt större problem. Och att göra det problemet större gör det ju inte mindre. Nej, nej. Men det är ju så att säga givet då att det här systemet som sådant ska hålla någon form av trovärdighetsfaktor levande fortfarande. Men den delen börjar ju så att säga dö ganska tydligt. Och sen i ljuset av det här, men man tar det lite, så att säga, lite mera makroview på det där, fågelperspektiv på det. Ja, det är lite udda det här nu. Det får man fan säga. Det får man fan säga alltså. Från noll till full panik på 48 timmar. Den artikeln i Aftonbladet var öppen från början, övergick till och var låst sen av någon anledning. Den sa ju ingenting nyttigt sådär i och för sig. Men ur ett skuldmättnadsperspektiv så har man ju konstaterat alltså, att nu går det inte att höja räntan. Det har hela jorden fattat alltså. Så lösningen är alltså att ge dem med allra minst kreditvärdighet den allra lägsta negativa räntenivån på de allra största nominella beloppen. Då går det ju baklänges alltihopa.
Är det trovärdighetsmässigt särskilt lyckat, tror hon. Jag sa det 2014 där, hur man kunde rädda det här systemet lite satiriskt och raljant. Och en morgon där på Almedalen, jag spelade in ett klipp om det. Mm. Det var lite, det var inte så bra. Ja. Så här decennium sedan, så här kan man säga att... Ja, ja, det finns ju kvar i alla fall att titta på. Ja, ja, Navalny vinner Oscar för bästa dokumentärfilm. Och jag vet inte vad jag ska säga om det här med Oscars historien och Mello och allt det här. Nej. Nej. Det är återigen det här, alltså. Det är moderna krigets beståndsdelar. Blocka ner de här beståndsdelarna i underdelar. Mm. Titta på vilka ovillkorliga funktioner som föreligger för olika möjliga utvecklingar. Och nödvändigheten av dem också. Mm. Det kan man ju tycka är speciellt, alltså. Faktiskt. Ja, konstgjorda norrsken, ja. Mm. Ljuset från verkligheten. Den fiktiva verkligheten, förespeglingen. Mm. Det har nog hållits på lite. Ja. Aurora borealis, ja. Mm. Konstigt. Faktiskt. Varför just så just nu? När hela västvärldens banksystem gungar. Mm. Man kan säga att det banksystemet i alla fall hårdast knutet inom ramen för internationella regleringsbanken BIS, alltså. Så kan man säga. En av grejerna kring det här med BIS, det var väl också det här med Tyskland, va? Införandet av en reformerat bank, att man skulle reformera det tyska banksystemet. Så var det någonting med pundet och guldet där, va? Tror jag. Ja, och så var det där med Ivar Kryger också, just det. Ja. Och sen var väl han, Thomas McKittrick, var väl lite mer på det där fram till... Ja. De här interregn- och mellankrigsåren, ja. Hjalmar Schacht hade ju en del med den här reformationen att göra förvisso, men sen sket det sig på något vis det där med ordförandeskapet för BIS direkt, alltså. Det blev ingen klang- och jubelföreställning där, nej, riktigt. Det var ju inte det. Men sen dog ju Aristide Briand å andra sidan, och på begravningsdagen där så gick det som det gick, och dagen efter var val, och Hitler hade lite tur med 200 000 röster där. Så där ungefär, ja. Ja, sen dog då han också, va? Inukai. Ja, han dog också. Pingstan, tror jag, han blev mördad av Svarta draken. Mm. 32 där. Mm. Ja, han hade aldrig gått med på det där med... Just det, ja. Han hade aldrig gått med på det där med kärnvapenprylen, nej. Nej. Just det, ja. Mm. Ja, ja, några resumerar av kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral redan då. Det verkar som vi hela tiden springer runt Arsenalsgatan 8C. Hur vi än vrider och vänder på. Nu verkar hela jorden springa samma kretslopp, liksom. Mm. Samma orbit. Orben, ja. Mm. Ja, man vet ju inte. En kanonaffär kanske. Vem vet, alltså. Ja, och regeringen är på tårna efter bankproblem i USA. Ja, vem är det som bestämmer här egentligen? Är det regeringen? Eller har de skjutit över det till någon lite mindre grupp kanske? En liten styrfunktion kanske? Man vet inte. Mm. Hur har det gått med de där lagarna egentligen? Har det hänt något? NATO-lagarna? 5 dagar och sådär. Vet man det? Kan inte de ha sådana absolut sekretess i de där sammanhangen, hur de än gör? Och det antar jag att den som har tillräckligt mycket kinetiska militära muskler kan väl, så att säga,
sätta diktat i den ändan alltså, så att säga. Mm. Jag menar, det finns ju en och annan tunnel under Stockholm som inte är redovisad öppet. Av någon anledning kan man anta också. Bara det att det skulle finnas en massa oredovisad. Bara en sån sak, varför då? Mm. Men om, alltså, hur lite behöver de ljuga på eller om för att man ska liksom börja inse att nah, de kanske, ja, de kanske ljuger om annat också helt enkelt. Men det kan ju vara så. Den besynlige bankiren har fröken Almqvist delat här på min sida. Och ja, det där är 43-44 minuterna, där är de 2 minuterna är i sig värda att titta på kanske en gång till. Mm. Finansiell ingenjörskonst minns han. 22. Mm. Undrar om det fanns tidigare. Fast det kanske inte var så känt. Mm. Undrar om man använder det för att skörta upp de där kungalirarna. Mm. Hålla dem på mattan liksom. Mm. Så kunde man ju sälja dem där till de som inte var så entusiastiska till de här kungalirarna och så vidare. Mm. Kungen kunde aldrig betala tillbaka till Bo Jonsson Grip. Mm. Men ändå, vad blev det av allt det där liksom? Mm. Jag vet inte riktigt. Ja. Som sagt, med tanke på vad som händer med vår ekonomi och förslagen om den största, dummaste skattehöjningen i USAs historia. Femfaldigt kommer Joe Biden att bli en modern Herbert Hoover. Och vi kommer att få stor depression, mycket värre än 29 bankrutta banker bevisar det. Ja, Donald Trump säger det. Mm. Jo då. Men det är ju inte hela bilden liksom. Men visst. Mm. Där vid lag tror jag vi, så att säga, skavar väl på lite, va, tycker jag. Det där, så att säga, är amerikansk folkbildning mera. Det är inte svensk. Nej. Det är inte längre. Vi har passerat det där. Helt säkert alltså. Ja. Som sagt. Vi får väl hoppas då att de som ligger bakom bankturbulensen i USA ska hållas ansvariga då. Mm. Kanske man kan tänka sig. Då ljuger inte Biden i alla fall. Han ljuger inte så ofta. Han bara inte säger riktigt på det sättet som folk tror han säger det han säger. Mm. Det är lite så, faktiskt. Ja. Som sagt. Skulle man börja censurera nu i anledning av den här uppkomna situationen för att bibehålla marknadens förtroende uppe? Jag vet inte om det krävs att man så här börjar censurera för svensken ska förstå att det är någonting man vill undanhålla här nu. Mm. Jag vet inte faktiskt. Ja. Och ja, Biden har skapat konflikten i Ukraina, påstår man ju på sina håll, och man får väl nästan anta då att det här går ju inte liksom att lösa på något bra sätt för USA heller. Så det, mm. Och många av de här som uttalar sig nu skiter totalt i det moderna krigets fundamenta, alltså beståndsdelar. Mm. De skiter i allt det här med monetärmekanik. De skiter i de militära strategierna. De har ingen, så att säga, idé om att människan som individ har en disposition själsligt som gör gällande, ja, den kan ju vara då mer eller mindre av det ena eller andra. Mm. Yin och yang kanske, eller med, ja. Lite filosofiskt materialistiskt orienterad och lite
Intellektuellt, emotionellt, alltså det där filosofiskt, idealistiskt orienterat. Ja. Det är lite konstigt. Nej, det är fortfarande inte konstigt faktiskt. Det är det som är så speciellt alltså. Och man får ju ta och sålla lite bland allt det här som kommer nu. För nu är det en del saker som har faktiskt passerat som i alla fall inte helt hopplösa i en sån här dag, i den här veckan nu. Det är helt liksom lost liksom. Ja. Vad menar anledningen till att man inte ska förstatliga bankerna? Vad är det för anledning när det till och med står som det gör i tidningarna nu? Med argumentet. Sättet som pengar skapas på, eller vad pengar är. Ja. För med sig en del ovillkorliga konsekvenser. Ja. Andreas, till och med Andreas Cervenka säger, nu går det inte att höja räntan mer. Kommer aldrig att höja den, måste sänkas. Ja. Han har räknat ut att räntekostnaden blir inte mindre av att bli större. Den blir större. Ja. Snart kommer tillräckligt många av den svenska befolkningen förstå det också. Ja. De kommer se, de har ju prövat här. Det blev ju helt värdelöst. Det gick ju inte. Sen kommer de inte fatta varför. Nej. Det ligger inom segmentet 3 drar med sig 17 som sen drar med sig 8. Inom 3.17, det vill säga de första 20 där finns det en god förståelse längst fram och sen så finns det en fallande förståelse längre bak för ovillkorligheten i de här resonemangen. Det är för jävla trevligt det här, alltså, borde vara för djur för civila, så alltid Sven Borman med sin mustasch. Ja. Jaha, och som sagt, operationen i Ukraina, det är klart att vi har ju som sagt, ja, det slår in både på det ena och andra sättet här nu. Jag tror det märks faktiskt. Om kongressen nu har papper på Kinas kommunistiska parti. Kanske amerikanerna skulle tala om det. För kineserna. Kanske det, kanske. Skulle Xi Jinping bli väldigt ledsen då? Eller inte? Konstigt. Det verkar kanske mer som att den där bilden verkar liksom ha mer traction alltså. Det ger bättre momentum helt enkelt. Jag tror fan det. Jag tror fan det alltså. Ja. Speciellt alltså. Jaha. Och ja. Som sagt. Vladimir Putin har fattat att andra länder utgår från sina egna intressen. Och alla kommer inte fördöma hans beslut här nu. Spanien köper en jävla massa LNG. Konstigt det där. Men politiker har ju den nackdelen att de måste ju trots allt ha opinionen med sig. Det går liksom inte bara att ha det på pappret hela vägen ut. Alltså, det fungerar inte. Alltså, ärkeängeln Ben Bernanke, ja. Ja, konstig figur där. Faktiskt. Ja. Som sagt, det här måste bli vad det blir. Och det kommer inte att bli någonting annat. Och när en sån som Victoria Nuland uttrycker att det finns någon form av legitim grund för Kiev. Ja. Att bomba Krim. Jaha. Ja, vi kan inte vara så där jättelångt bort. Men nu kan man väl säga så här. Så säger så perioden fram till runt 3 maj kanske. Ska vi dra till med då. Händer en massa saker här nu. Och som sagt, varje vecka nu kommer det mer händelserikt. Det kommer att ta en jävla fart. Ännu mer fart alltså. Ja.
Sådär. Så nu får vi väl bara säga hej, vi syns när vi syns liksom. Ja. Hugh Grant var på Oscarsgalan, såg jag här ett klipp på, och han verkar långt ifrån nöjd, helt enkelt. Han verkar fan snudd på missnöjd. Mm. Det är underligt, faktiskt. Ja. Som sagt, det där är ju speciellt. Mm. Undrar hur det går för de här Hollywood. Och det var det med opinionsbildningen kring Hollywood och politiska agender. Fanns det inte en Tucker Carlson på den tiden också? Jag började på 30-talet där. Jag tror det gjorde det, ja. Faktiskt. Det verkar gå igen på alla möjliga sätt här. Hela jävla tid nästan. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Och Ryssland känner inte till vem det är som har sprängt Nord Stream, säger de. Fortfarande inte. Konstigt alltså. Mm. Och ja, Tyskland som ingen annan förstår att terrorattacken mot Nord Stream definitivt kommer att leda till att den tyska ekonomin faller ytterligare. Ja. Det moderna Tyskland är inte självständigt. Under många år kontrollerade Vita huset Merkel då, och idag fortsätter USA att förödmjuka Tyskland, säger Ryssland. Ja. Ryska federationen insisterar på att genomföra en objektiv undersökning av Nord Streams händelsen och ja, och man accepterar inte ensidiga versioner av någonting i det här. Nej, det verkar väl klokt. För terrorattackerna mot Nord Stream behövdes specialstyrkor. De finns först och främst i USA och England. Ja, de här verkställande händerna är ju vad de är. Alltså där, och därvidlag kan man väl nästan säga att det är rätt givet då på något vis att ja, det är inte hjärnan som i sig som exekverar saker på det viset. Nej, det är någon form av verkställande hand. Mm. Så kan man ju säga. Man ska se det lite globalt kanske som maktdelningsprincipen. Ja. Så kan man nog säga, ja. Mm. Så kan man ju faktiskt säga. Det är ju lite speciellt faktiskt. Mm. Verkställande dömande. Ja, lagstiftande. Överstatliga organisationer. Kan de ha tänkt så? Inte väl? Nej, jag tror inte det faktiskt. Nej. All offentlig makt utgår från befolkningen. Från folket, förlåt. Så vi inte vet vilka det är. Just det. Ja, ja. Men så kan det ju vara alltså. Mm. Ja. Miljardsmäll för Alekta. Vad trist historia det där alltså. 2011 då. Ja. Den 11/10. Mm. Sweden's SSC Group. Ja. Which are visiting at S-range, close to Kiruna, is the world's largest commercial operator of satellite ground station. Ja, jag undrar, Carl Bildt som säger det här på den tiden redan. Men hur fan är det där egentligen då? Kan man muta in rymden som privatbolag kanske? Mm. Och sen ska, om det går åt helvete med någonting, så vem ska betala? Mm. Det gällde ju att den här jävla kommunismen och de här grejerna verkligen framstod som helt idiotiska. Mm. De stod för framstod som så jävla idiotiska så... Ja. Vad är egentligen strategisk planering för någonting då? En ekonomisk strategisk planering inom ramen för ett enskilt nyttomaximeringssyfte. Vad är det för någonting? Det är en konspiration, ja. Precis. Det är ju det. Det är ju konstigt alltså. Ja. Och jag vet inte liksom hur... Det här kommer ju bli naturligtvis stå på. Men samtidigt ska man säga så här, om det här blåser över nu så kommer det vara borta imorgon eftermiddag. Mm.
Och då kommer folk tycka, vad fan hände här nu då liksom? 2008, det var ju hur länge som helst, alltså det var ju månader. Ja. Men idag är ju tidsintervallet alltså. Ja, dörren är öppen, fönstret är öppen, ja, det är kortare alltså, mycket, mycket mindre. Det är bara, så viner det förbi och sen är det passerat. Ja. Det där är lite bra alltså också. Vi får se vilken väg det tar. Alltså. Men förr eller senare är det som ryssarna säger såklart. Alltså. Man kan ju rädda det här en stund eller två. Kanske. Mm. Men till slut så går det inte längre. Det är bara så. Räntekostnaden växer av sig själv. Den har blivit så stor. Så att vi måste låna för att betala tidigare räntor. I ekonomin. Det går inte att ta bort. Nej. Tillväxtkravet är vad det är. Genom metoden. Vad pengar är alltså. Mm. Metoden är det. Mm. Ja. Som sagt. Och Gateway Pundit tar upp då att Swedish Retirement Pension was SVD's fourth largest shareholder. With holdings in, of nearly 280 miljoner i aktier. Mm, dollar. Mm. Ja, det där är förväntar oss sanningsenlighet alltså om Göran Persson. Ja. Konstigt att göra han. Ja. Var det någon rop? Ja, jag vet inte. Som sagt, ja, Sverige ansluter i rymdallians. Men Stjärnornas krig, inte det en del av de här grejerna då? Men är Sverige helt plötsligt med i det här då, i den här rymdalliansen? Ja, och så verkar det mest som att det är privat business i de här sammanhangen också. Vem är det som äger Sverige rymden över Sverige? Eller vem är det någon annan som äger och kontrollerar rymden över Sverige? Har vi som vanligt ett eget rättssystem som inte riktigt lirar i lag med de andra? Skulle jag inte förvåna mig alltså. Men vem vet? Vem vet alltså? Ja. Det där är ju konstigt ju. Mm. Ernst Thiel, ja. Ernst Jacques Thiel. Mm. Det gick så där alltså. Det var ju liksom en rätt så en speciell figur. Får man säga. I det här. Han verkar lite snäll. I det läget så. Vid den tiden så. Då gick det nog inte att vara snäll. På det sättet. Till det rådande informationsklimatet. Då gick man under. Ja. Och det där kan ju möjligtvis vara någonting som. Ja, har irriterat folk. Under lång tid alltså. Ja. Och han, så att säga, Norddeutsche Bank, ja, 1874, 15 år, Hamburg, någon annan som läste merkantilism där, va, tror jag. Jag tror det var det, faktiskt, så där för länge sedan. Och när han kom tillbaka till Sverige, 77 anställdes den här Herr Thiel då vid Stockholms Enskilda Bank, där han senare skulle bli nära vän med grundarens äldste son K. Wallenberg, som tog upp här i början. Då var 1881 gick han över till den nyligen grundade bankirfirman Louis Frenkel och company inom svensk obligationsmarknad. Och sen han blev chef för Härnösandsbankens filialkontor i Stockholm. Konstigt alltså. Och hade en lön på 15 000 och därtill en tiondel av bankens vinst alltså. Måste varit imponerande på huset Wallenberg. Saltsjöbaden tillkom på 1890-talets Saltsjöbadsandan alltså. Och det var två personer, var K. Wallenberg och Ernst Thiel alltså. Vars idé var att skapa en exklusiv villa och badort vid Östersjökusten nära Stockholm. Thiel var efter Wallenberg näst största aktieägare i det bolag som stod bakom de här projekten, järnvägsbolaget Stockholm
Stockholm, Saltsjön. Och han var även en bland de första som tillsammans med sin bror Arthur Thiel lät bygga sitt sommarnöje där ute då. Ja. Villa Bikupan och Ackevillan. Ja. Det där var konstigt alltså. Mm. Jag vet inte alltså. Det var mycket speciellt alltså. Hur det där blev. Och den här sonen, du höll på att säga, men den här efterkommande ledsläktingen i vårt fall. Och så var ingen son. Det var ingen rakt så. Tror jag i alla fall inte det. Men som sagt, det har gått lång tid nu. Mm. Och sen sätter han igång. Peter Thiel sätter han igång det här. Mm. Men det är nog inte koordinerat, eller? Mm. Har inte han några patent också förresten, den där? I parentiden. Jag har inte något med routing att göra, va? Tror jag. Mm. Jag tror det. Jag tror det, ja. Mm. Men man måste ju säga att locket på då, så att säga. Eller stacklet kanske man ska säga. Mm. På Investors. Eller Investorkontrollen. Det har nog alltså varit rätt länge. Mm. Det har det nog varit. Faktiskt, ja. Och deflationskrisen 2022 alltså. Konstigt, han var tvungen att sälja massa grejer då. Det var ju märkligt hur det blev så bara. Mm. Och se alla hans finansiella tillgångar kom att förintras alltså. Mm. Och det var ju ingenting, utan det var ju så att säga finansiella instrument på de här grejerna. Underliggande tillgångarna. Ja. Mm. 22 alltså. Eller 20 till och med. Mm. Ja. Det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt kanske. Jag vet inte. Men ja, ändå alltså. Sådär. Det verkar som det går runt. Helt enkelt. Thielskt. Eller som Peter Thiel sa själv här förleden. It's time to go Thielsk. Jaha. Ja, jag vet inte. Riktigt. Ja. Som sagt. Kanske man kan tänka sig. Ja. Ja. Udda kanske, kan man tycka, men ändå kanske inte alltså. Och ja, det här med Nord Stream, vad kan komma fram där för någonting då? Mm. Det är frågan om hur långt det går att dra det här nu. Men folk har ju fattat att det är någonting som är generalknas alltså. Mm. Nu är det de som sitter och kollar på 5 milen i Holmenkollen och såna här grejer. För att slippa få ett enda intryck som verkar omvälvande för preferenskartan. Mm. De känslogrunderna och värderingarnas ifrågasättande. Mm. Ja, jag vet inte fan alltså. Ja. Mike Pence säger att historien kommer att hålla Donald Trump ansvarig i anledning av det här med 6 januari. Jag tänkte, det är väl så va? Så måste det bli. Donald Trump avslöjar vad det här är för någonting, eller med hjälp av andra. Va? Ja, det är väl rätt. Det var lite fel. Tyvärr så ser inte alla det där. De läser inte på det viset. De lyssnar inte på det viset heller. Nej. Och det är ju lite tokigt i det här läget, skulle jag vilja påstå. Hur skapas pengar och vad får det för konsekvenser? Jag tror det börjar framgå för rätt många ja, att det har någon betydelse ändå alltså. Mm. Och om vi ska titta på vår fantastiska alternativrörelse. Ja. Ingen nämnd och ingen glömd alltså. Antingen det är ärkeänglar eller för detta statsadvokater och allt möjligt. Vad det nu kan vara. Ja, potatisbönder och ja. Det är speciellt. Och gamle Gretis är ju
i lite sådär svårigheter kan man väl säga, trovärdighetsmässigt, för hon börjar ta bort gamla tweet där hon lovar då att jorden ska gå under nu 2023. Lovar hon 18 där. Mm. Det verkar som att själva planeringshorisonten eller har varit lite väl kort alltså. Mm. Tappat djup alltså, så den blir inte så vid. Så nu står hon där alltså. Mm. Ja, jag vet inte om hon tycker det är roligt kanske, jag har ingen aning. Sådär. Det vet man helt enkelt inte. Och ja, vad ska vi säga? Brittiska premiärministern har uppgraderat sin privata pool hemma, värmesystemet på den. Och det är naturligtvis någonting som, ja, kommer ju glädja liksom väldigt många sådär. Alltså, det får man ju ha klart för sig också. Jag tror att särskilt arbetarklassen, eller vad ska man kalla dem, jag vet inte vad klasserna där som man indelar, det är ingen som har tänkt att det skulle användas liksom till klasskamp, att kampen var det viktiga då. Jag anförde det där och försökte gå med, eller gick med socialdemokratin där. Jag tror att vi måste kanske inte titta så mycket på kampen, utan vi måste kanske titta på något annat liksom sådär. Så. Mm. Ja, då förstod man snart att kampen är liksom the shit liksom. Och ja, han har uppgraderat ett lokalt elnät bara för att driva en stor uppvärmd pool i sitt privata hem på landet alltså. Ja, och det här sker samtidigt som dussintals offentliga badanläggningar i Storbritannien läggs ner på grund av skyhöga elräkningar alltså. Ja, det kommer ju bli en succé alltså. Han verkar på hela taget som klippt och skuren för ämbetet alltså. Jag vet inte om någon av makaronen och vad heter den, Trudelutten eller... den här Sunak då. Mm. Underlivsporslinet. Nej, jag vet inte. Det där är ju, som sagt, det är speciellt nu alltså. Det får man säga. Och man tänker på all information som kommer ut nu då. Den 6 januari händelsen som faller sönder då. Och det är klart att det inte är sådär jätteroligt. Och, ja, pandemin, vad är det för någonting? Det är intellektuellt dött så det räcker det här och... Rasha, det är ingen som tror på alls längre. Och ja, man har lärt sig att det är Biden-administrationen som ligger bakom all censur. Och, ja, bakom all skit helt enkelt. Man orkar inte ens... Folk i allmänhet, och det börjar ju stå i tidningarna också, till och med i Svenska Dagbladet nu alltså. Ja. Hur kan det här tänkas komma att utveckla sig? Ja... Det där är ju lite speciellt när den djupa staten exponeras inför Gud och hela världen, alltså inför hela befolkningen på jorden i alla fall. Och ja, speciellt får man nog säga är bara förnamnet just nu. Och jag tror att många just nu i samband med den här bankhistorien som kom nu över lördag söndag här. Mm. Det gör ingenting bättre alltså. Nej. Faktiskt alltså. Ja. Och det här med demokratnästen. Mm. Demokraterna. Vad blir det kvar av det där egentligen? Blir det någonting kvar av det där? DNC. Mm. Durham, vad gör han för någonting? Mm. Jag vet inte. Det är svårt att veta alltså. Och det är ju bara staten alltså. Mm, konstigt. Konstigt. Mm. Ja, vi ska väl föra... Fan, vi ska slå ett slag för Mr. Snakemore Sess också. Den här nya lilla minipoddarna på anglosaxisk språkbehandling. Mm. Det är bra att dela också nu. Mm. Vi har ju rätt mycket sådana här material som bryter över i varandra. Sådär, så att, ja, jag vet inte egentligen om vi kunde ha varit så mycket bättre förberedda än vad vi är nu. Alltså. Jag tror vi har liksom... Ja, vi kan ju inte säga att vi känner så här spontant att det här kunde vi ha gjort jävligt mycket bättre. Alltså. Det tror jag inte. Nej.
Och som sagt, situationen i Ukraina är vad den är. Och det är en teater utan dess like. Mm. Det är fan inte många bokstäver och siffror som stämmer med någonting där. Inte. Nej. Och det är så att säga själva meningen med den här avsikten. Så där. Och det blir naturligtvis en enorm översvämning av det här med de här bankerna. Då då. Mm. Och jag som gillar så mycket att prata om det där. Vad skojigt alltså. Ja. Oh. Just det. Mm. Bidens energiminister. Ja. Mm. Jennifer Granholm. Släkt med Maud Olofssons man. Affärer ihop med ABB. Laddningsstationer till eldrivna bussar. Och har du varit i säcken när det kommit på så? Mm. Ja. Jag vet ju inte. Svettigt för Granholmskan. Ja, kanske eller kanske inte. Alltså. Ja. Och Kina snodde inte alls tillverkningsindustrin från USA, säger Douglas MacGregor. Och började ge sig in i den där vevan också. Utan det var giriga människor i Washington och företagssektorn som gjorde den här utflaggningen då. Mm. Och det här måste folk få in i skallen nu alltså. Sluta titta på andra sidan havet liksom för någon som du ska skylla på för det här eländet som vi ser idag i USA hemma. Men han är ju militär alltså. Mm. Och får väl anses ha skapat sig en tillräckligt vederhäftig grund för att kunna prata om annat också. Mm. Givet att han säger rätt saker då. Mm. Ja. Har man sett, ja. Jag sjung vid bondens knut. Nu är sommaren här. Det är våren som är slut. Svarar bonden som tvär, ja. Djupt gick kärlen här i norr. Och sanna mina ord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Alltså. Mm, det är en av verserna, är, en av verserna i Här är den sköna sommaren. Mm. Just det, ja. Mm. Konstigt. Ja. Det går inte att bygga förtroende, det kommer rasa igen. Mm. Och nu är vi på nu är vi på den sträckan. Mm. När rasar det då? Det beror på vad som händer i övrigt alltså. Mm. Hur mycket ska ske på en gång och varför i det här? Mm. Vilka inspel har gjorts egentligen opinionsbildningsmässigt i den här pjäsen? Ja, det kan man ju fråga sig alltså. Det kan man fråga sig alltså. Ja. Det är mycket udda alltså. Ja, och som sagt, man har dokument, och det är så illa som man trodde i kongressen alltså. Och ja, de har bankkontoutdragen och så vidare i det här. Och det här var på ja Sunday mornings alltså. Mm. Med Maria Bartiromo. Ja, det är ju liksom inte så många perspektiv som talar för någonting annat än en kataklysm eller vad säger, men ja, förändringar alltså. Mm. Och Tucker Carlson är ju Tucker Carlson till namnet. Mm. Vad han är i övrigt, det vet vi ju inte riktigt. Men nog håller han på med opinionsbildning, det är säkert. Och nog tycker han att någon måste i alla fall vara uppdragsgivare åt Ray Epps. Han som trissar folk där. Mm. Kapitolium. 6 januari. Mm. Vem var det där som han jobbade åt? Och fick uppdrag? Ja. Jag tänker att man inte kom på att man skulle liksom geofensa apps och nej, nej, nej. Vad dumt, tänk om man hade gjort det alltså. Ja, men då hade man ju kräftat planerat här, då måste ju hela jävla Trumps presidentkandidatur och allting måste ju liksom ha varit
planerat in i minsta detalj. Alltså. Ja. Och lika så att underlivsporslinet skulle ta det här genom fusk också. Måste också varit planerat. Ja. Just det. Ja. Och ekonomin, den kommer väl i knät på Donald Trump när han har blivit president då? Eller? Alltså inte när han kommer nu i knät på underlivsporslinet. Ja, det kan man tänka sig. Ja. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt. Det är konstigt som fan. Alltså. Som sagt, det här med Ivar Kryger är vad det är. Alltså. Alternativrörelsen är inte så intresserad av de där grejerna och de klamrar sig fast vid varandra och det blir bara bättre och bättre alltså. Och ja, jag får väl ge mitt stöd till Cornelia i den meningen alltså att ja, man får väl säga att det gör sig själv tydligt i alla fall. Så kan man säga vad som är vad i de här sammanhangen. Det går liksom inte att missa. Ja. Oh. Så finns det ju massa andra sådana där alltså typer. Oh. En hel jävla skock noga räknat verkar finnas. Eller faktiskt på hela taget så är vi inte ens säkra på att vi har sett någonting annat utöver ja, oh, vad ska vi säga? Den egna gemenskapen då vi ska kalla det för. Oh. Det verkar precis som att det andra är helt liksom. Jag vet inte om det är hemmablint eller vad det beror på riktigt. Nej. Ja. Fantastiskt alltså. Tåg med svensk man. Ja, ur spår i Narvik. Det där Narvik, det var slaget av Narvik va? Sen fick de lämna tillbaka Narvik till tyskarna i alla fall då. Ja, just det. Just det. Det var aldrig så att man skulle skeppa ut prylar den vägen också, nej. Nej. Så var det inte, nej. Konstigt alltihopa det där. Mm. Eller nu kanske man inte kan ta in grejer och nu får man helt enkelt sluta med det för nu när tåget var... Ja, det där är ju väldigt märkligt. Alltså, jag vet inte, de kanske går tomma de här båtarna, jag vet inte. Sådär. Sådär alltså. Och ja, 1000 ton svensk järnmalm har spårat ur där. Och naturligtvis ligger det lättillgängligt som fan också. Det röjer man av på en eftermiddag. Mm. Blyga 1000 ton liksom. Mm. Ja. Ja, konstigt i alla fall alltså. Det händer i alla fall då och då. Så är det. Helt säkert. Och ja, det här med vad händer den 6 januari där? Nu börjar man säga från kongresshåll att ja, men det här måste ju vara utfrågningen, det måste ju vara och så vidare nu när de här filmerna har publicerats. Mm. Ja, det är konstigt alltså, så det kan bli alltså. Och ja, USA förbereds för fler bankkollapser. Ja, det är väl nästan lika bra kan man anta om det är oundvikligt att man förbereder sig för det alltså. Mm. Det kan man ju tro. Ja, konstigt alltså. Och Lindsey Graham uppmanar kongressen att auktorisera militär enheter mot mexikanska drogkarteller. Ja, jag vet inte. Det här med vem spelar vilken roll och varför i de här sammanhangen. Det är lite udda får man nog fan säga alltså. Ja. Det är som det är alltså. Ja. Och Venezuelas president säger att amerikansk imperialism är på tillbakagång nu alltså. Ja, den amerikanska hegemonin i Latinamerika, Karibien och resten av världen är på tillbakagång. Ja, jag vet inte. Tycker Maduro då? Mm. Men varför har inte Ericsson nypt åt det här för då? Har inte de resurser till det och underrättelsetjänster och sådana grejer? Och ändå har de inte kunnat göra det. Hur kommer det här sig egentligen? Mm. Ja, vad kan det vara? Vad kan det vara? Det har väl med lock och stackel att göra kanske. Mm. Det kan det nog ha.
Det måste funnits rätt många som tycker det här var lite jobbigt. Elon Musk som har fått så mycket kritik och är slav åt kinesiska staten och så vidare. Sägs det ju. Undrar vem som säger det. Och varför? Ja, jag vet inte, för jag tycker det är konstigt alltså. Ja, innan invasionen av Ukraina var Robert en av de större spelarna gällande Rysslands fonder på den svenska marknaden. Vid utgången av 21, knappt 2 månader före krigsutbrottet, hade fondbolagets Rysslandsfonden förvaltat kapital på 6,6 miljarder alltså. Och sen fick man stänga den här. Men det där var ju mycket konstig historia där. Man kanske inte från rysk sida vill ha något samröre med... Kan det vara samma grej kanske? Ja. Men så blev det ju de här sanktionerna då. Och då sparade man ju ryssarna, eller besparade man ju ryssarna risken för att bli smittad då, alltså riskexponeringen. Ja, det där är ju mycket märkligt alltså. Som sagt, och ja. Ja, det kommer säkert bli väldigt bra det där. Och ja. På hemsidan för Robers Ryssland som skriver fondbolaget att bedömningen är att värdet på den ryska innehaven är fortsatt nära noll. Men att värderingen kan komma att ändras plötsligt och kraftigt när börsen öppnar för utländska investerare. Ja. Som det är rapporterat tidigare spår bedömer att det kan ta många år innan den ryska aktiemarknaden blir tillgänglig för handel igen. Ja. Ja, som sagt, det verkar konstigt alltihopa det här tycker jag. Ja, man får nästan intrycket av att det är planerat faktiskt. Lite i alla fall, det vill jag nog påstå. Ja, och som sagt... den här kinetiska militära verksamheten vet jag inte längre om det är så där jävla mycket ord om. Det kommer naturligtvis en scare event, eller det verkar trovärdigt i alla fall än så länge. Ja. Det verkar trovärdigt. Som sagt, ja, vi får väl se om det blir någon rusning på försäljningen idag. Och som sagt, ett slag för det här med blackmail business då på de här Snake More Sess klippen då. Ja, och vad ska vi säga, polisens revisor slog larm till Thornberg, hotas av omplacering. Den interna korruptionen i polisledningen går inte heller om för hacker. Nej, det är också exponerat nu, eller exponeras också nu. Det blir liksom inte så mycket kvar någonstans. Var är alla dessa hjältar i den svenska statsförvaltningen som faktiskt har ställts upp sagt ifrån det här? Var är de någonstans? Ja, de är riktiga svenska hjältar. Kanske får det priset, jag vet inte. Ja. Toppen på isberget när en internrevisor går ut och slår larm om interna missförhållanden. Då är det grovt alltså. Ja, som sagt, det är speciellt. Det blev lite... den här liran då, Josef Chantil kanske. Ja. Om man fränschar till det lite då. Han var CFO där alltså. CFO, ja, för Lehman Brothers Global Investment Bank. Hur var det där med Lehman-kraschen? Och så hamnade den här jävla liran här också. I ett förlopp som initierat av någon som heter Thiel. Smart bolag som heter Palantir. Så har varit med och startat och finansierat Facebook.
Ja. Ja, ja. Så kan det ju vara faktiskt, utan att det behöver betyda någonting överhuvudtaget alltså. Ja, vi får väl se vad det blir för konsekvenser nu kopplat till den här krisbanken och så vidare. Det blir väl inget sådär särskilt mycket bättre av att man skriver sånt, som att det kommer ju ändå rasa. Det är bara en fråga om tid. Mm. Hur länge då? Mm. Vet man det? Ja. Ja, vi vet ju i alla fall att räntekostnadstillväxten kan inte mötas av den realekonomiska värdeförädlingen i produktionen. Så. Nej, det går inte. Så det blir bara mer och mer. Mm. Större och större problem helt enkelt. Ja, det är ju speciellt, får man ju säga. Jag tror inte de har skrivit det så många gånger sådär. Ja. AI har tagit upp att jag är med i ett sektnätverk. Jag antar att jag är någon form av överstepräst i ett sektnätverk som pumpar ut ett falskt narrativ. Ja, jag är en kontrollerad opposition alltså. Jaha. Ja, ja, det är inte bara alternativarna som säger det. Säger AI också numera. Mm. Ja, man vet ju inte. Kan det vara ett kontrollerat AI kanske? Jag vet inte. Sådär. Mm. Som sagt, lite speciellt alltså. Och när man ser tillbaka sådär Naomi Wolf, vad hon har gjort över tid och så vidare. Frågan är hur mycket Tulsi Gabbard. Mm. Hur många fler inom demokraterna? Hur många dinos finns det? Ja, det finns några stycken faktiskt på hela taget, kan jag tänka mig. Alltså. Men ja, det där är speciellt alltså. Det får man säga. Ja, och aktieförsäljningen där, han chefen på det här SVB som sålde då 3,6 miljoner aktier då. Precis innan kollapsen, var inte det konstigt gjort? Det är liksom, det här är värre än Hunter Bidens dator alltså. Mm. Det finns liksom inte ett insteg som inte har ett stort fotavtryck av någonting. Mm. Ja, det är ju det. Märkligt det här. Så fan alltså. Ja. Sverige i centrum för brittisk skandal alltså. Brittisk hälsominister under pandemin alltså. Ja. Chattar från pandemins första år innehåller explosiva avslöjanden. Det är en text från SVT-ledare som det här handlar om. Alltså, vad hände egentligen under pandemin? Över hela världen har journalister försökt klura ut vad politikerna tyckte mellan skål och vägg alltså. Ja. Var det ett stort svart hål kineserna sa kanske? Ja. Var det det? Angående, ja, det tror jag var det. Ja. Mm. Märkligt alltså. Ja. Som sagt. Ja, han såg Anders Tegnell som en riktig stjärna alltså, eller som den globala fienden i alla fall, mot nedstängningar. Ja, jag vet inte. Han utmålades Tegnell som en ideologisk motståndare. Han blev rasande när han fick veta att Boris Johnson hade talat med Tegnell utan att berätta det. Mm. Konstigt alltså. Jag vet inte. Är det meningen det här? Kanske Boris Johnson gjorde det med flit. Mm. Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna. Han ser så rufsig ut i håret för de tillverkar så mycket nordanvind ute vid Doggers bankar. Mm. Så han funderar på att döpa om sig själv till Borealis. Nordanvinden, ja. Mm. Ja, konstigt det där. Hur det kan vara. Mm. Och ja, Cornucopia har okunskaper om böndernas situation, visar varför elstödet har varit publikt. Jag skulle säga med Cornu där, så kan man väl nästan säga att det finns en hel del frågetecken i de där sammanhangen som man inte helt kan bortse ifrån. Man kommer inte runt att de finns där helt enkelt. Och frågan med Emir Skärventet då, några grejer måste vara sanna. Så Skärventet kan ju vara det här med att han torgförde det,
dumpen med 77-röret på där. Mm. Som sagt, det är vad det är. Ja. Det är vad det är, som bara den just nu, skulle jag säga. Mm. Ordentligt tydligt i ljuset från verkligheten. Och som sagt, idag fattar regeringen beslut om en lagförslag som kommer att förbjuda deltagande i terroristorganisationer. Mm. Konstigt det här alltså. Mm. Till sommaren blir Sverige en säkrare plats mot terrorism. Mm. Ja, mm. Kanske vet det. Kan ju vara så. Det kan ju vara så alltså. Mm. Som sagt. Ja. Trots att Ericssons styrelse inte har ansvarsfrihet sitter alla kvar på sina poster. Överrock har de ju. Finns det fler såna här överrockar, tror jag? Kan det vara så? Ja, det vet man ju inte. Ja. Det där är ju märkligt alltså. Det kan ha betalats ut mutor till IS, ja. Ja, det där är ju väldigt speciellt, måste jag säga att jag tycker. Faktiskt. Ja. Och vad ska jag säga? Det här med att det kinesiska försvarsministeriet där, ja. Han som är under sanktioner. Mm. Låter inte det som det är någonting som ska spelas åt andra hållet alldeles strax? Det där verkar väl lite väl upfront. Ja. Ja, man vet ju inte. Sådär alltså. Revolution i polska armén lite grann då. Sådär. Alla verkar inte riktigt eniga där på något vis. Ja. De vill kriga, jättemycket några. Göra Storpolen också. Ja. Mm. Ja, nej, man vet ju inte på det viset. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, kära vänner, i det här, vi kan ju hålla på till jag vet inte vad liksom. Ja. Men intills dess att tillräckligt många förstått tillräckligt mycket, så kan det här faktiskt hanka sig fram en stund till. Ja. Med lite konstgjord andning och så här. Mm. Hjärtuppstartare och så vidare. Ja. Det är klart att det är ju mer spännande för människor att titta på 5 milen ifrån Holmenkollen än att fundera på det här med liksom korruptionsskandaler, Investor och så vidare. Mm. Det är väl kanske det som är lite av problemet i det här. Men för att få liksom folk i rätt stämning helt enkelt, få dem att få det här riktigt fina stämningsläget, så är det givetvis så att vi kan nästan postulera att fredagarna hädanefter kommer att innehålla rätt mycket stämningssänkande informationsförmedling. Mm. Från mainstream media. Ja, de är inte mainstream längre, men man säger de. Ja, hormedierna alltså. Prostitutionen. Ja. Ja, jag undrar hur många delningar jag har fått på tidslinjerna angående de här SVB sista dygnet. Det är några stycken alltså. Helt säkert. Och det visar ju att ni är lite på hugget i de här sammanhangen. Och det är ju faktiskt rätt så bra. Får man ju säga. Och ja. Det här med QAnon-shamanen som är, ja, jag vet inte, konstigt alltså. Han kan ju inte sitta där med avseende på vad som uppvisas i de här filmerna. Och de som har sett till att han sitter där måste ju naturligtvis uppförande korrigeras enligt amerikansk rättsordning. Mm. Ja, när kommer det då?
Man bröt sig in hos Wallenberg, tände på en madrass eller ett lakan eller vad fan det var. Ja. Konstigt. Det verkar ju dumt. Det där är ju ingenting som hjälper någonting mot någonting. Nej. Det är bara dumt alltså. Något så ända in i för helvete jävla dumt till och med. Det är så dumt så det är svårt att tro att det är sant. Faktiskt. Ja, nu kommer det zombievirus så kan folk vara rädda för det då kanske. Men jag vet inte. Hur det blir med zombievirusarna. Ja, det där är ju speciellt. Gamla draper om... Jag glömde det idag. Jag skulle ha tagit det faktiskt än idag. Men det kommer på sen att jag förmodligen kan inte lägga en kvart på det idag. Men nu blir det onsdag istället. Sådär så att... Ja... Och demokratin är dömd att gå åt helvete enligt Tals och Gabbard. Och så är det ju naturligtvis. I den här formen av tappningen är det definitivt dömt att gå åt helvete. Det är ingen diskussion i den meningen ens. Nej, det är det inte. Det är bara att konstatera faktum helt enkelt. Och finska president Ninnisös besvikelse över att... Ja... Premiärminister Marin tycker att man kan helt enkelt ge bort amerikanska Hornet-planen. Sådär. Ja, jag vet inte. Ja. Det behövs nog lite reguljär militär kapacitet här uppe nu inom kort för att inte de här, så att säga, det kommer ju finnas rätt mycket militärer och så som har svårt att skilja på det ena och det andra här i världen. Och lämpligheten med att ha en politiserad militär är sådär alltså. Det är ungefär som att ha till samma framgångsrecept som polisen visar upp nu. När internutredarna kliver upp och säger det eftersom man hotas med omplaceringen. Det är för jävla korrumperat det här verket. Ja, jag vet inte. Som sagt. Jag vet inte. Sanna Marin, ja. Och Kina har då förmedlat ett avtal för mellan Iran och Saudi för att uppta diplomatiska förbindelser och relationer. Stor diplomatisk kupp för Peking. Nu är Xi Jinping och Mohammed bin Salman. Att MBS och Trump tror jag vi minns med prinsen har så mycket pengar så han vet inte vad han ska göra av dem. Han ska köpa massor med vapen för dem. Han vet inte hur mycket pengar han har. Han vet inte hur mycket amerikanska statsobligationer han har. Nej, just det. Vladimir Putin gör någon high five någon gång för mig tillsammans med Mohammed bin Salman. Det är missfel där. Faktiskt alltså. Det är lite udda kanske. Så. Och med det, kära vänner, så tror jag väl egentligen att jag kanske ska ta en liten vers ändå alltså. Once upon a time, eller som det hette en gång i tiden, det var en gång, hette man i svenska, hette i svenska sagorna, vill jag minnas. Man kanske ska försöka uttrycka sig beskrivande för lite av ytterligheterna mellan varven då i den mänskliga tillvaron. För att försöka ge en större spännvidd åt perspektivbildningen. Med detta sagt å ena sidan mest enfaldiga och ytterst materiella drömbaserade digitalkonfettitramset. Alltså konsekvenserna av mänsklig, moralisk och karaktärsmässig oförmåga. Pengarnas mekaniska funktion och karaktär.
således å andra sidan följdriktigt den grundläggande problematiken med den växande känslomässiga ofärden i samhället, tomheten i människor, mörkret, kylan, ja, som bygger på samma socialpsykologiskt bristande och ofärdiga själsliga fundament. Ja. Man får numera under de senaste dagarna i alla fall en känsla av att allt fler börjar inse att problematiken visserligen är mångfacetterad, men ett av de verkligt stora hoten mot samhället framgent inte kommer utifrån utan kommer istället komma inifrån människorna själva i det att de inte vill inse situationen som vi faktiskt befinner oss i. Självförnekelsen är monumental, den är biblisk och religiös natur helt enkelt. Ja. För när man tar bort den socialkulturellt betingade betydelsen av pengar och ekvationen för människor, ja, deras värdegrund blir liksom noll och ingenting. Alltså hålet i huvudet eller själen eller vad man nu vill blir omfattande och upplevs som en överväldigande tomhet. Och det här med tappad tro, den ligger alltså. Den plockar man inte upp hur som helst, som farmor sa. Tappad tro ligger, det är lite som, ja, så. Ja, känslor kan bara upplevas enskilt och det här medan vi ofta och gärna tror att känslor är någonting annat. Vi tänker mer sällan på känslor som någonting som betingas inom varje individ enskild som skapas av registrerade och intryck gjorda via signaler som förmedlas av våra sinnen. Faktum är att en förfärande del av befolkningen numera inte tänker alls i termer kring och av detta. Överhuvudtaget alltså. Och även fast känslor inte ens är några definierbara finita storheter utan rent faktiskt resultat är biologiskt socialt betingade biokemiska sammansättningar av signalsubstanser på individnivå dessutom alltså, så betraktar och kommunicerar vi istället känslor inte sällan alltså, utan i någon slags förenklad allmängiltig samtalsform. Alltså det betyder exakt samma för alla människor. Alltså vi tillmäter dem då till och med kvantifiering, alltså någon slags av mer allmängiltigt enhetsmått, fast egentligen till sin grund är en fullkomligt förryckt tanke att hålla på det här viset. Logiken är borta bara alltså. Bakom ett sånt kommunikationsmässigt resonemang, och trots att en allt större del av befolkningen börjar se ut som rimliga fallstudier för Kemikalieinspektionens farmakologiska avdelning för psykologisk kemi alltså. Eller kanske just därför då snarare. Jag vet inte, det är lite oklart kanske. Ja, för att inte säga att egentligen är närmast häpnadsväckande hur det faktiskt kunde bli på det här viset. Och ur ett så utbrett perspektiv, vilket givetvis inte egentligen alls är särskilt häpnadsväckande. Eftersom det är den kognitiva landskapsarkitekturens fromma fäder som så välvilligt har bistått med råd och dåd i saken. Samtidigt som den intellektuella lättjan hos människor faktiskt är inte alls obetydlig alltså. Nej, det är ju det. Orkar inte. Jag kollar 5 mil istället. Ja, spännande. Det är ungefär som att gå på fotboll och möta att matcherna är riggade. Vi vill ju så gärna känna lika alltså. Fast vi aldrig kan det ens. Alltså. För att känna samhörighet. Ja. Och eftersom vi inser det logiskt sett så vet vi att vi tycker hellre om att folk ljuger. Och fast vi vet att vi vill bli älskade för den vi är i verkligheten så tycker vi att det är bättre att folk ljuger för oss i alla fall. Men kom igen nu alltså. Det måste bli en uppryckning här och nu. Och det här måste liksom människor ta till sig lite, men det kan inte behöva bli som, ja, det är ju intellektuell lyteskomik som det här håller på nu. Det är ju det alltså. Intellektuell paralys. Förlamning alltså. Ja, det är ju liksom jättespeciellt alltså. Samhörighet, ja. Vi vill inte gärna uppleva oss själva som ensamma som individer med våra känslor, trots att vi egentligen aldrig ens kan vara någonting annat än just ensamma med våra känslor. Och om vi någon gång ens ska ha en teoretisk möjlighet att inte döma oss själva till de andra längs vägen mot olycka och ensamhet, så måste vi faktiskt ta oss samman och förstå att om vi inte kan trivas ensamma med våra egna känslor, så kan vi inte heller trivas med några andra människor. Vi måste göra upp med oss själva helt enkelt. Är vi inte i rimlig balans inom oss själva i våra egna känslor, vårt eget känslogrund läge alltså. Ja,
då är vi inte i balans någon annanstans heller. Vi måste söka balans i vårt eget känsloliv alltså. Vi kan inte göra det någon annans. Men balansen finner vi alltså bara inom oss själva. Ökad självinsikt till självförståelse, kritisk självbetraktelse. Det kan ju tyckas närmast frapperande enkelt att inse att om vi inte trivs, har en balanserad grundläggande känslotillvaro i oss själva, så kommer vi egentligen inte kunna ha det alls. Och definitivt inte i relation till andra människor. Så för att organisera de här kognitiva förutsättningarna på det mest rimliga materiellt gynnsamma vis för oss själva då givetvis, eller för sig själva ska vi säga, alltså inte för oss, så har den styrande makten emotionella haveristerna då, genom de sociala ingenjörerna istället etablerat en kultur av en upplevt allt mer växande yttre behovsstruktur i samhället, alltså konsumtionssamhället. Vilket kognitivt postulerar och socialkulturellt gör gällande att om människor i allt högre utsträckning vänder sig bort från betraktelsen av sitt eget inre och där det rådande obalansläget betingade grunder istället vänder sig utåt alltså och försöker balansera upp en upplevt växande inre obalans av självförståelse alltså. Så kommer allt det onda och det otrevliga känslan att försvinna. En trevlig övning i denna sociala ingenjörskonst och kognitiva landskapsarkitektur, den formatering av människorna som har genomförts i samhället alltså. Det är ju trevligt gjort det här alltså, alltihop alltså. Det kallas i dagligt tal för att göra människor mer känslostyrda eller irrationella och det är som det är nu i det här. Och den mänskliga arten eller rasen då, eller vad ska jag kalla det för egentligen? Av idag lever därför i en värld av svek, illusioner och bedrägerier där det mesta egentligen är ingenting av vad som det verkar vara. Det finns illvilliga, egennyttiga krafter bakom kulisserna som drar i trådarna för samhället och för att vägleda människor till överensstämmelse med sin regi alltså. Och för människans blinda underkastelse. De får oss att tro på vad vi behöver tro på i syfte att främja sin egen agenda. De gör så genom sina marionetter i ledare, intelligenta gangsters, styrbelästa busar för att kontrollera nyttiga idioter. Hela världen är en scen, allt är en konspiration. Vilken rubrik alltså, eller vilken titel. I den här föreställningen. Vilka är de här då? Det kan man fråga sig. Man får titta efter. Kanske kommer det fram. Kanske kommer det visa sig. Kanske håller det på att visa sig. Kanske det är det som sker. Kanske det är det som ser så konstigt ut. Vi har sett det förut på så nära håll. Vi kan nog inte låta amerikanerna eller ryssarna eller kineserna tala om för oss hur det faktiskt har gått till. Jag tror vi är bättre på det. Vi borde vara det. Faktiskt, som sagt alltså. De har satt upp många kontrollstämplar för att hålla oss från och ifrågasätta det mesta av allting som är väsentligt och förhandla oss till lydiga får i vår herres hage. Vårt perspektiv på vad som händer är inte bättre än det hos en häst som bär skygglappar. Vilket alltså hindrar den från att se något till vänster eller höger längs den väg som den ska vägledas av. Det finns dock en massiv kedjereaktion av människor som vaknar upp över hela världen just nu med en jävla fart alltså. Vilket gör att jag tvivlar på att de kommer kunna hålla på så mycket längre till med det här jävla spektaklet. Med det, kära vänner, så får vi väl tacka för dagens lilla sittning. Och vi hörs senast på onsdag, då är det piglördag. Undrar om det händer något. Ska vi slå av? Så ni får hålla ögonen öppna här på främst min Facebook-sida då i det här. För det är där jag lägger upp först alltså, så det syns där snabbast. Och sen kommer det bearbetade versioner och allting annat. Och sen småningom, men som sagt, senast onsdag så får ni ha en så trevlig måndagkväll så länge. Tack.